Så vad går vi vidare med? Vi går vidare med det vi pratade om tidigare i morse, nämligen Peder Madsen, apropå poliser som gör sitt jobb. Här har de verkligen gjort ett bra jobb, måste jag säga, att Jag är imponerad av den danska utredningen. Igår kom åtalet. Han åtalas för mord, han åtalas för brott mot griftefrid och, och han åtalas för sexualbrott. Åklagaren och, och yrkar på livstid eller det som man i Danmark kallar för förvaring, det vill säga att man låses in på obestämd tid och sen så prövar man det här med jämna mellanrum och det kan bli hur långt straff som helst. Det kan också bli livstid. Eh, svagheten eh, i det här hela åklagarens resonemang är att man vet inte exakt hur hon dog. Och vet man inte hur någon dör så vet man ju inte, kan man inte med säkerhet säga att, att det var mord eller att det var någon slags olycka. Och sen går man ut och säger att det hela var planerat, säger mm. åklagaren. Och, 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 och när han får frågor på det så backar han och säger att det där tar vi under rättegången. Och det här har ju väckt en viss uppmärksamhet, planerat. Eftersom många, och där annat jag, tycker att hela händelseförloppet som vi känner till, visar ju snarare tvärtom att han har handlat i panik i alla fall efteråt och försvinner med ubåten och sänker den och håller på. Så att... Men det måste ju finnas någonting som indikerar att det var planerat. Jag tänker att han hade med sig saker på ubåten. Ja, som... kanske. Men vi ska också komma ihåg att åklagaren är det är ju inte sanningen. Åklagaren har sin teori och mm. den teorin ska han försöka bevisa i rättegången. Och om han kan övertyga rättegången om att det här var planerat, mm. ja då stärker ju det teorin att det är ett mord. Och det är ju det han vill. Mm. Han vill få Peter Madsen dömd för mord. Mm. Peter Madsen har haft väldigt många förklaringar mm. hittills i olika eh, omgångar. Vad, vad tänker du kring försvarets kommande resonemang? Försvaret har inte sagt någonting igår och jag, jag tror nog, det här är bara en teori, men jag tror att försvaret väntar till rättegången börjar och sen så kommer man med en teori. Han har ändrat sig många gånger. Möjligen säger han nu i rättegången, ja, jag dödade henne, men det var en olycka, det var inte meningen. Mm. Och då, då, då stärks ju kravet på åklagaren, Nej, visa nu att det var planerat, visa att det var ett mord. Mm. Det kan bli svårt tror jag. Vi fortsätter följa det med hjälp av dig Hasse. Nu